Du lyssnar på Fasciaguiden, en podcast om kroppen, om ny forskning och om en förändrad syn på hälsa, värk och smärta. Vi är tillbaka efter några veckors uppehåll. Som vanligt som programledare är jag, Axel Bolin, sitter här med Hans Bolin och Camilla Ranje Nordin. För er som inte har hört så har vi tagit ett kort uppehåll för att jag har blivit pappa för första gången. Och det var otroligt häftigt. Och när man får se det, att barn födas och sådär, så börjar man ju fundera ganska mycket på vad är det här för något du håller på med egentligen? Alltså på, vad är liv för någonting? För det är ju, du ser ett liv uppstå egentligen, vilket är väldigt häftigt. Och då tänkte vi så här att dels eftersom vi har haft en liten paus nu och eftersom att ett nytt liv har kommit till här, så tänkte vi prata lite grann om vad vi har pratat om. Vi hade workshop igår. Och då pratar vi alltid om vad fascia är för någonting och varför man inte tittar på det här förut. Och en sak som vi pratar mycket om är att man byggt uppfattningen på hur kroppen ser ut från att kroppen är död. Alltså man har ju dissekerat döda kroppar och tittat på hur en död kropp ser ut. Men en död kropp har per definition inget liv. Och vad är det då som fattas i den här döda kroppen? Då brukar vi visa att om ni håller händerna framför er med ett litet glapp, då i det glappet, där är den extracellulära matrisen, där är fascian, där är flödet. Alltså flödet finns någonstans emellan allting i kroppen. Men så fort kroppen dör och flödet upphör, ja då sjunker det här ihop. Så att kroppen sjunker ju bokstavligen ihop när den dör. Då finns det ingen flöde längre. Så att flödet är en sån här sak som är otroligt central. Och vi kan börja, Camilla, för du skrev ju faktiskt en text för ganska precis ett år sedan nu om fascian som flöde. Och tidigare har vi pratat mest om fascian som kollagentrådar och som strukturen och mönstren och allt som finns runt omkring. Men det var då vi började titta ännu mer på just det här med grundsubstansen, och det förändrade nästan hela vårt sätt att definiera fascian på. Vad var det med, när du sa men det är flödet som är grejen, vad var det du tänkte på då som vart grejen liksom? Ja, det var som sagt ett år sedan jag skrev den där. Jag ögnade den för ett tag sedan, men det glömde bort ändå. Nej, men det är ju det här med att fascian så att säga består av den fasta delen i kollagenet, för det går liksom att ta på. Och det är det man ser när man ultraljudar. Man känner också kollagenet om man känner på, alltså man känner den här, fast man känner ju även det här flödet. Men det är ju lättare att se, och det är det som är kvar. Om flödet försvinner när man är död så att säga, så är ändå de här fasta kollagenstrukturerna kvar längre. Det finns ett flöde ett tag efter, men man har dött dem. Men flödet det är ju det hyaluronsyra framförallt som vi har pratat om, och andra glykoproteiner då, men som binder vatten. För vattnet kan ju inte bara plaska runt mellan celler och mellan kollagentrådar av sig själv, utan det rör sig, som det är bundet till den här, ja, vi säger hyaluronsyra först och främst då, och en massa andra substanser, men så att det blir som en gel. Och det rör sig ju, beroende på hur vi rör oss, så rör sig, och då måste ju även de här kollagentrådarna röra sig. Och de kollagentrådarna är kopplade till varenda cell i kroppen, har en koppling till kollagentrådarna, som i sin tur har små trådar in genom cellen och in genom cellmembranet och in genom i cellcytoplasman och till cellkärnan. Så de här, allt som rör sig utanför cellen vidarebefordras ända in till cellkärnan och ger signaler till cellkärnan och DNA, vilka gener som ska kopplas på och vilka gener som ska kopplas av. Nu ska det bildas det proteinet och nu ska det bildas det proteinet. Allt det här, så det är så hisnande. Och allting kommer egentligen från flödet. Ja, allting kommer från rörelse egentligen, kan man väl säga. Alltså om vi inte rör oss, så rör sig ju inte flödet heller. Det lite gör det, för att så länge vi andas och så länge
magtarmsystemet rör sig och blodkärlen rör sig, hjärta pumpar och blodkärlen rör sig, så kommer alltihopa att ha en liten rörelse. Men den är ändå väldigt liten jämfört med om man egen, när vi rör oss fysiskt. Alltså jag har ju vid otaliga middagsbordssamtal genom åren fått höra dig, Hans, berätta om olika typer av behandlingar du haft under dagen. Det är ett sätt också att få ur sig det, att man har träffat mycket människor, så kan det vara bra att få ur sig det man har hört och så vidare. Anonymt såklart. Men du pratar ofta om hur en sak som du försöker uppnå med behandlingen är att skaka liv i folk, eller få liv i folk, eller få att det blir mer liv. Det har du alltid pratat om, hur viktigt det är att det ska vara levande. Mm. Varför är det så viktigt att det är liv? Det är en dum fråga kanske, men alltså, om du pratar lite grann om liv. Jag tror att det är också en sån där, precis som du sa, intressant inspel. Börja med det, men jag tror att det som är häftigt med, vi föds ju helt levandes. Alltså, det är ett litet barn är med om så mycket utveckling, och det är frågan vad vi ser när vi föds, hur svårt det är att komma in i liv i en kropp som de flesta, tror jag till och med nästan alla djur har svårt från början att veta var man är någonstans. Jag tycker ju så att hon ser helt chockad ut när hon ligger där och bara, vad är det för kropp jag hamnat i? Exakt, vad är det för någonting? Och jag tror att det är men att jag tror att vi är väldigt intuitivt levande och väldigt öppna för saker och ting när vi är barn. Och sen så kan man stänga in sig i någonting. Att man väljer att bli någon roll som finns. Och då blir man ju inte så mycket, då är man inte så levande som man skulle kunna vara. Man blir fast i en struktur. Och det är ju, det kan ju ge, alltså, det är därför jag menar att det kan ge effekter utav att man har stagnerat i någonting som är. Man har fastnat i någonting. Och ser man kroppen som, jag brukar säga det, att det dör 100 000 celler per sekund och vi ombildas hela tiden. Så egentligen är vi ju ett fantastiskt mirakel som går runt, som egentligen är här för att uppleva en massa saker. Men så att om jag bara säger att jag fastnar i en upplevelse, det är ganska tråkigt för kroppen. Det kommer nya celler. Vad gör han? Han gör samma sak som igår. Är det sant? Ja, han gör samma sak igår igen. Men vi vill ju här, vi vill ha roligt. Kan han hitta på något nytt? Nej, han gör samma sak som igår igen. Och det är många som gör det. Och de brukar ju säga att barn gör ju inte. Vad ska jag idag vill göra? På en gång vill jag göra det. Och egentligen kanske vi kanske ska vara mer som barn. Vad nu ska vi göra det? Det brukar jag säga att jag har dåligt tålamod. Jag vill göra saker på en gång. Men nu gör vi det här på en gång. Nu gör vi så. Där fick man ju tänka på Hasse Alfredsons. Vad gjorde han då? Ja, men vad heter den? Mekaniken i magen? Eller? Ja, just det. Men det är inte det den här Magnus och Brasse. Ja, är det Magnus och Brasse kanske? Ja, just det. Men alltså just det kommer samma sak idag igen. Ja, samma sak idag. Och jag tror inte att det är så. Jag tror att det är mycket mera, det ska vara mycket mera, alltså autister, de har ju svårt att göra saker. Allting är nytt för dem hela tiden. Så de är svårt att fungera. En del som är autistiska sjukdomar som finns. De kan ju inte, alltså Drainman hade ju svårt att, allting varit nytt. Så att han kunde gå på en, titta på en orkester för att någon spelar ju fel. Nej, det var fel. Det får du inte göra. En del säger att det är så. Men det kanske ska vara mer så. Vi kanske ska, om vi tittar ut, så är ju livet idag ju inte som det var igår. Och det är inte som det var. Det kommer aldrig vara som den dagen som är idag. Och det tror jag är en del som kan finnas i en del saker. Det är stagnation. Stagnation i vävnad, stagnation i flöde, stagnation i hållning. Och det kan ju en del klara av, men en del får ju jättemycket problem med det. Och stagnationen kan också sitta i att man är kvar i en upplevelse som man inte skulle vara kvar i alls. Men det kan ju låta lite märkligt, alltså att man pratar om det här på det här sättet. Men vi har ju dels pratat i flera avsnitt om med Per om hur förstår man kroppen, och framförallt i avsnitt 17, 18, 19, 20 så pratar jag om den här
den här teoretiska modellen, för man kan förstå kroppen att vi har ju en kropp och kroppen har ju en egen förmåga att ta emot och avlasta tryck, som vi pratade om med fascierna. Allt vi gör hanterar kroppen på ett eller annat sätt. Och sen så i kroppen, så kroppen i sig är ett ekosystem där en massa saker ska fungera och färdas runt och påverkas av varandra, så näringstillståndet eller stressnivån eller spänningar eller vilket flöde man har eller vad man har fått i sig för föroreningar. Massa olika saker påverkar hur man mår, samtidigt som det finns en massa störningar utifrån som hela tiden påverkar oss i form av värme eller kyla eller vind eller luftföroreningar eller saker vi har gjort och så vidare. Och sen har vi den här individuella historiken att jag är ett resultat av det jag gör, allting jag har ätit, allting jag har tänkt. Och det var någon form av bas hur man kan förstå hälsa. Och sen har vi nu sen i juni spunnit vidare på det här och tittat på, jag gjorde ett avsnitt om andning, pratat om vikten av att djupandas, vi har pratat om rörelse, vi har pratat om hur man påverkar kost, vi har pratat om oxidativ stress, olika saker som gör att kroppen bryts ner inifrån. Vi har pratat om hur det här kan leda till olika typer av problem som ryggvärk och så vidare. Vi har pratat om läkning, vi har pratat om hormoner, vi har pratat om magnesium och C-vitamin och vikten av att ha rätt näring i kroppen. Och så avslutar vi att prata om vagusnerven och hur mycket vi skadas av stress, alla olika typer av former av stress och hur man kan hantera stress. Och det intressanta i det här är att någonstans så landar mycket i att man ska försöka vara så levande som möjligt. Vi pratar om det här med att egentligen så är ju hälsa ganska enkelt i teorin. Att om jag andas, om jag alltså djupandas ordentligt, om jag tittar på naturen och upplever en fin skog och försöker vara närvarande i det ögonblicket. Om jag är omgiven med människor som jag tycker om och har trevligt med. Om jag känner en mening i det jag gör, då mår man oftast ganska bra. Så att egentligen är det ju ganska enkelt att vara hälsosam, men det blir ändå väldigt svårt idag. Och där kommer vi in på det här med du pratade, Hans, om civilisationssjukdomar, vad är det du sa? Diseases of civilizations, visst var det så det hette? Arfors menar ju att Karl Arfors som jag hade samarbetat med förut, han som är med, vi har väl gjort någon sån här inspelning på YouTube också, Fråga Hans där Karl sitter med, han säger att alla sjukdomar som finns är inflammation och alla sjukdomar som finns är en frukt utav vår civilisation. Det är ganska intressant, och det är ju mera, han menar att kost är mycket viktigare än vad man tror att det är. Och mycket av kost som är blir inflammatorisk. Och men det är ju samma sak som Levi säger, att all sjukdom är oxidativ stress. För att oxidativ stress, alltså över en oxidation som sker ju normalt i all ämnesomsättning, så blir det ju friare, alltså produkten fria radikaler då, alltså molekyler som saknar vill ha en proton eller som vill ha snåt sig elektroner, men och så det blir en överskott på fria radikaler och när vi är stressade. Alltså oxidativ stress är att det blir för mycket. Kroppen har ju massor med system för att neutralisera de här fria radikalerna. Och det är ju det, därför det står på var och vartannat näringsämne, om man läser, så står det att det är en antioxidant. Antioxidanter tar hand om de här fria radikalerna. Och det är fullt, cellerna producerar egna antioxidanter. Glutation till exempel, eller något som heter superoxid dismutas och flera av de här, de behöver ju ha näringsämnen för att fungera, så det är inte bara så att kroppen kan producera antioxidanter utan att få rätt näringsämnen. Och saknas det då näringsämnen, så att inte kroppen kan producera tillräckligt med glutation till exempel, magnesium och selen behövs bland annat för det, då
blir det ju brist på glutation och då kan inte kroppen neutralisera de här fria radikalerna. Och då blir det en oxidativ stress, alltså ett överflöd på oxidativa, eller oxidation då. Det är det som är stressen, så att säga, att det blir för mycket. Mer än vad kroppen klarar av. Mm. Och det ger ju ett immunförsvars svar, så att säga. Och det är inflammation. Mm. Så all sjukdom, så att säga, skapas av oxidativ stress och inflammation. Och det som vi hade uppe på, det som är lite, nu var det många som var med på det vi hade fascia-workshopen i igår. Men att separationen på, det finns två saker vi tog upp, att mycket av det vi är mer om påverkas i vår kropp. Vi pratade om epigenetik igår, vi pratade om, alltså, men det svåra är att, som är menat, som man inte kanske, om man mer filosofiskt, som vi sa i något avsnitt, eller som du har sagt, hur mycket, hur skolade är vi att inte förstå oss själva? Mm. Hur skolade är vi att inte förstå vem vi egentligen är? Alltså hur, vad är alltså om vi tittar på ungdomsidrott till exempel, som vi höll på med, när Ivar höll på mycket då. Vad är för skillnad, vad har hänt på 30 år inom idrotten för att du ska kunna förstå vad du egentligen behöver? Alltså är det okej att äta godis eller socker när man håller på med idrott? Det är det ju förmodligen inte. Alltså hur viktigt är mat? Och vilken typ av mat du äter? Och hur viktigt är att förstå vilken typ av kropp jag har? Vad behöver jag göra för någonting? Jag tror det var inte förrän, jag tror inte jag lärde mig någonting om mig själv förrän jag gjorde lumpen. För det är ingen som lär ut hur du ska vara. Du lär ut hur du inte ska vara. Men eftersom alla är unika, alla har någonting som man har som är speciellt. Så hur ska jag vara? Hur ska jag vara med själv bäst? Det var ju någon vi träffade, som minns när vi var och träffade Jonas, och sa han så här, var det en kar som frågade sig, vem är du då? Då ska jag bara svara på det. Men vem är du egentligen då? Vem är du? Ja, men jag heter ju Hans. Ja, men vem är du då? Hans är ett namn du har fått av dina föräldrar. Ja, men jag är ekonom. Ja, vem är du? Och då var jag ju tyst. För till slut så här, jag satt ju bara och svarade på saker och ting som jag hade gjort. Eller saker och ting som var en form. Men om man tittar på livet utifrån det perspektiv som jag försöker se nu. Om vi är helt unika. Vi har aldrig funnits förut. Som brukar säga till det som kommer till mig. Det finns ingen någon gång någonsin som upplevt färgen Gud som du gör. Det finns ingen som har sett naturen som du ser. Och att det är så, det är ganska fascinerande tycker jag. För jag tycker att, alltså, jag har varit gift med min fru i över 30 år och jag är fortfarande svårt att förstå varför inte vi förstår varandra ibland. Varför vi kan vara så otroligt annorlunda som vi är. Olika varandra. Olika, ja. Olika annorlunda. Och det tog, jag var till en kar för, när var det då? Jag var väl 3 då. Ja, det är väl 23 år sedan. Och då tittade han på vad vi kommer ifrån, alltså jag och, alltså vilken släkt kommer jag ifrån, jag är andre första son och jag har en äldre syster och min pappa, han var andre son och min mamma var första dotter och fjärde son och alltså så här, alltså var det kommer ifrån och vilka var deras föräldrar hit och dit fram och tillbaka. Och han tittade på mitt släktskaps, alltså var jag kommer ifrån, och så tittade han i mina ögon och så sa han exakt vem jag var. Det var ganska otäckt. Oh, vad sa jag? Så jag sa, oj, oj, hur kunde han veta det om mig genom att titta i mina ögon och var jag kom ifrån? Och sen så kom min fru in och så sen så vi skulle se att hon hade en halvtimme och så tittade han på henne och så berättade han vem hon var. Och så sen så sa han till henne, jag tror att du ska ta och dansa ballett i ryggraden. Och så sa jag, det är jättelätt, sa hon. Tänkte, vem är det här? Alltså, det här är min fru, hon dansar ballett i ryggraden. Gärna i vänstervärv, sa han. Ja, det går också bra, sa hon. Tänkte, vad är det för människa? Vad är det för figur? Och då, så att han hade förmågan att förstå vilket djup som fanns i hur man såg och kände saker och ting. Och vi har ju helt olika sätt att se saker och ting på. Men man attraheras ju också av det som är annorlunda. Man attraheras oftast ifrån det som är. Men det där är ju, det som jag tycker är lite märkligt som vi sa egentligen, hur mycket har jag lärt mig i skolan om vem jag är? Hur mycket har jag lärt mig vem jag är utifrån att, utan det, egentligen får man lära sig hur man är, det är att uppleva och reflektera över saker och ting. Och ska man då reflektera över min, jag säger att jag är sjuk, eller som någon kommer till mig, ja, men vad har du varit med om för någonting, vad har du gjort? Det blir ju ganska givet, om man har varit med om mycket stress, så det är klart att det kommer påverka min kropp. Eller hur?
Men ändå är det så att, och hur ska man då komma ur stress? Hur ska man göra då? Vad, behöver jag medicinering eller behöver jag äta andra saker? Eller behöver jag göra på ett annat sätt för att må mycket bättre? Och det har ju du gjort. Du har tog upp någon annan sak. Men du har ju ändrat din kost och ändrat ditt sätt att se på dig själv och göra saker och ting, Camilla, i år. Mm. Och du mår mycket bättre och du har inte ont i höften längre. Nej. Eller hur? Och du äter nog kolossalt mycket C-vitamin som du inte har gjort innan. Jag äter mycket av det. Så jag tänkte på det här om dagen. Jag mår så otroligt mycket bättre. Och jag vet ju egentligen inte vad det är som har gjort det. Men faktum är att någonting av allt det där jag har ändrat på. För att jag har psykiskt mått bra förut också. Alltså under många år. Alltså, så tycker jag ju. Det har inte varit något större problem. Alltså, jag känner inte att jag har haft. Jag har haft väldigt ont i min höft. Jag har varit väldigt, väldigt stel och orörlig. Jag har varit lagom överviktig. Ja, under många år. Men sen så har jag ändrat på så mycket och helt plötsligt så känner jag ju när jag bor ju på en liten gård med hästar och jag är ju ute från morgonen och liksom jag rör mig ganska mycket så fram och tillbaka så, och jag har ju linkat förut alltså under flera år, men nu gör jag inte det. Jag känner varenda gång jag går att jag går ganska ledigt och det är så härligt. Det är så underbart och liksom att jag kan verkligen känna att, men jag vet inte om det är C-vitaminet, om det är magnesium. Jag tror att det är allt faktiskt. Alltså kombination av jag har ändrat kosten, jag har gått ner i vikt, jag har äter enorma mängder C-vitamin. Och C-vitamin har jag ätit, det har jag väl sagt förut, men jag har ätit 500 milligram om dagen under massor med år sedan. Jag fick ju höra när jag gick på Ultuna, alltså på SLU, att C-vitamin skulle man ju äta. Och det var ju på 80-talet, det var ju efter Paulings där på 70-talet som han pratade C-vitamin. Så det sa ju alla lärare då också att C-vitamin skulle man ta en tablett om dagen. Och det var ju 500 milligram. Men inte de mängderna som jag äter nu. Och inte så frekvent som jag äter nu. Alltså flera gånger om dagen. Och sen äter jag ju magnesium. Selen. Zink. B-vitamin. Det jag inte äter är kalcium och A-vitamin. Om du har blivit då så mycket, mycket bättre på så kort tid. Jag var ju med, det här tror jag på ett annat. Jag var ju med en annan sak som var. Eller som jag gjorde, jag fick ju, när jag var 32 fick jag stämbandsförlamning. Mm. Alltså en morgon vaknade jag, hade ingen röst. Och då gick jag och kollade vad det som det är kroniskt. Du kommer inte att bli, den nerven är av. Du hade tur att inte den nerven som den andra nerven gick av. För då hade halva ansiktet åkt ner, då hade du varit borta. Nu var det bara rösten som var borta. Och det där ägnade jag en massa tid att försöka hitta på vad det var för någonting. Så jag slutade röka som jag gjorde då. Jag röker inte nu heller i och för sig, men då slutade jag röka. Och det är ganska, för jag gjorde allting som jag skulle försöka. Jag provade att byta kost. Jag provade fasta. Men framförallt så tror jag att jag drog ner på. Jag var inte lika stressad. Jag var mer fokuserad på mig själv på ett annat sätt. Istället för att fokusera på det jag höll på med. Alltså jobbet. Och sen så sa min fru till mig att. Då sa jag att. Jag vaknade upp och sa en morgon. Jag tror inte att jag lyssnar på min egen kropp. Jag tror att jag bara kör på. Och då sa hon, nej vad begåvad det är. Det har jag sagt till dig 10 000 gånger ungefär. Men nu har du kommit på det. Att du bara kör på. Ja, men jag tror att det är så. Jag tror inte jag lyssnar på min kropp. Och 14 dagar efter det så fick jag rösten tillbaka. Mm. Då läkte det. Och det som jag tycker är häftigt är att man kan inte. Alltså ändrar man sätt att se på saker och ting. Alltså som du har gjort nu, du ändrar kost. Och det enda sättet att se på saker. Du har läst en massa saker. Och ändrat ditt sätt att se på dig själv. Tror jag. Och det är ju precis det som hände mig. Jag ändrade mitt sätt att se på mig själv. Och då fick jag tillbaka rösten. Och det ska ju inte hända. Det ska inte gå att läka. Det var kroniskt. Det skulle inte, alltså nerv kan inte växa tillbaka. Men jag tror att det häftiga är att. Jag tror att mycket saker kan vi faktiskt läka. Och det säger vi någonstans. Att kroppen kan nästan läka vad som helst.
Jag tror att det är en massa trådar nu som har kastats upp. Så jag tänkte jag ska knyta ihop det lite grann. Nej, men det... jag tror det kan vara så här. Nu, det här är då baserat på dels det ni har berättat. Dels det som jag och Hans och Per pratat om tidigare. Dels det jag har pratat med Per om. Det har jag hört i de andra poddarna som de har gjort. Jag tror att en viktig väg mot... För det vi egentligen pratar om nu är ju läkning. Alltså hur blir vi mer levande? Hur blir vi mer hela? Hur mår vi bättre? Hur är vi friskare? Hur mår vi bättre som människor? Jag tror att det centrala i det här, Camilla, för din läkning, det är inte exakt vad av det du har gjort som har lett åt ett håll, utan kanske snarare att det har gått åt en viss riktning. Mm. Alltså vilken riktning har jag? Jag hade ju ett exempel som jag tog upp i podden förut om det här med när jag bestämde mig för att jag skulle ha bra betyg i skolan. Då var ju det viktiga var att komma dit, att sätta målet att hit ska jag. Och sen dök vägen dit upp, alltså lösningarna dök upp på vägen. Det är samma sak som vi har gjort med den här podden eller med hela farsarbetet eller med allt vi har gjort de senaste åren. Vi har satt en riktning att vi ska hitåt, vi ska till det här stället där borta någonstans. Vi har ingen aning om hur vi ska ta oss dit, men hit ska vi. Och så har lösningarna dykt upp. Och på samma sätt så om du riktningen är att jag ska bli frisk. Nu jag ska må bra. Då tar man varje dag steg mot att må bra. Man gör det som ska ge en liv, det som ska stärka upp, det som bygger upp. Man tar olika tillskott eller man tar promenader eller man tänker på hur man andas eller man tänker på hur man tänker, man tänker på hur man hanterar stress. Man gör saker som hela tiden för en mot hälsa. Och förmodligen är det ju summan av allt det här som gör att du kommer åt det hållet. Det är inte så att C-vitamin gör att du blir frisk. Utan det är att du tar C-vitamin med den här ambitionen och att du gör det här och det här och det här. Och gör du då någonting som går mot död eller går mot bryter ner. Ja, då kommer du, då tar du ett steg tillbaka. Då gäller det att ta det som bygger upp istället. För jag tänkte på det du sa, Hans, att du hade lärt dig i skolan hur man håller sig frisk. Och det har inte jag heller gjort. Men det häftiga är att jag tror att man kunde det. För man ser ju på hur djur och barn till exempel sträcker på sig när de har sovit. Alltså det ser jag ju direkt på min dotter nu. Så fort hon har sovit och vaknar, då sträcker hon på sig så mycket hon kan. Och börjar fladdra med armar och ben och så vidare. Och så sen så andas hon ut och sträcker på lungorna och hit och dit. Det gör levande varelser naturligt. Så gör de det som ger... liv hela tiden. Vi föds levande så blir vi halvdöda. Ja. Ja, men det är så det är. Och där är en viktig sak att det kan man ju, alla som har barn eller som är nära barn och så vidare, att vara lite nyfiken på att se vad gör de för någonting, vad säger de för någonting, hur är de? För de har ju också en annan typ av fantasi. Alltså, ta det här med att kan du dansa ballett i ryggraden? Ja, det som min mamma är väldigt, har hållit kvar under alla dessa år är ju att hon har fortfarande en väldigt stark fantasi. Och har du mycket fantasi, då kan du leka mer. Och är du lekfull, då kan du ju testa saker. Testa tankesätt och testa idéer. Och, ja, det kan bli fel, men vad gör det? Vi testar någonting nytt och så experimenterar vi fram. Och så är man väldigt... alltså att man har kvar det här barnasinnet. Att man är nyfiken, att man lekfull, ödmjuk, full av fantasi och så vidare. Och jag tror att vi någonstans har glömt bort det. Att vi har en extrem förmåga att vara... Vi har en extrem förmåga till lekfullhet och till fantasi som människor, allihopa. Vi har haft det som barn, men vi har som glömt bort det. Det tror jag är en sån sak. Och sen det här som vi pratade om på workshopen igår, så visade vi filmen Strolling Under the Skin. Den kan jag verkligen rekommendera att alla tittar på igen om ni inte har gjort det. För då ser man ju hur man faktiskt ser ut på insidan och hur häftigt det är med alla trådar som åker runt och byggs om och så vidare. Och då är någon som frågar så här, ser det här likadant ut hos alla? Och så sa vi så här, nej, det gör det faktiskt inte, utan den här strukturen är ju unik för varje person. Alltså du är lika unik på insidan som du är på utsidan. Så på samma sätt som att jag och Hans, som ändå är familj, vi ser ju ganska likadant ut på utsidan, men det är ändå stor skillnad. Lika unika är vi på insidan. Tack för det. Jag är gråhårig. Nej, men också sen så har du även då det som du sa, Camilla, när vi pratade om immunförsvaret, att alla celler i vår kropp har ju ett unikt mönster. Vilket gör att man känner igen egna celler kontra främmande celler. Så att alla har helt unika mönster på varenda cell. Alla struktur är helt unik.
Och tänk vad många människor det finns. Alltså vad svindlande det är egentligen att tänka på hur otroligt unika vi är och vad stora vi är inuti. Vi är sponsrade av fasciaklinikerna. Och fasciaklinikerna finns ju för dig som har ont i ryggen eller andra typer av fysiska problem. Eller för dig som vill öka din rörlighet och prestation. Eller för dig som bara vill må bra och se till att du mår bra. Och de här fasciaterapeuterna och fasciaspecialisterna som jobbar på fasciaklinikerna, de fortbildar sig hela tiden. Hur går det till, Ivar Bolin? Jo, det är egentligen så att vi har sett till så att de hela tiden fortbildar sig via digitala utbildningar som vi har tagit fram. Sen är det också så här att vi försöker alltid utveckla egentligen konceptet och utbilda, eller egentligen utveckla behandlingen också. Och de här utvecklande idéerna har då alla som är med i fasciaklinikerna tillgång till. Och vi träffas också 2 gånger i veckan via egentligen online-möten där vi diskuterar med varandra och utbyter erfarenheter och utbyter idéer och om de här sakerna som vi har testat för att hela tiden våga och försöka hitta nya saker till ökad rörlighet, förbättring eller egentligen bara hjälpa så många som möjligt om man kanske kör fast. Så den här hela tiden konstanta utvecklingen och utbildandet håller oss hela tiden på tårna för att kunna göra så bra och så bra behandlingar för alla som kommer till oss på fasciaklinikerna som möjligt. Så då innebär det för mig som kund, vi säger att jag kommer med ganska svår problematik, då innebär det att om då inte min terapeut kan hjälpa mig, då kanske den har ett svar till nästa gång jag kommer. Precis. Så där är också så att om man kommer med ett problem och man ser kanske att ja, men det blev lite bättre, men hur ska jag kunna gå vidare härifrån? Hur ska jag kunna bli av med mitt problem? Det är också just att alla terapeuter som är i fasciaklinikerna, de har ett nätverk egentligen av alla som är med i hela konceptet, där de hela tiden kan bolla frågor, bolla idéer och försöka få svar för att hjälpa just sina kunder med deras problem. En del som jag haft, det finns vissa saker som är ganska intressanta som är tankemönster som kan vara positiva som är totalt vansinniga. Att jag ska passa in, och jag ska vara, alltså att jag fungerar i en grupp. Men passa in är ganska intressant för det är trevligt att passa in. Mm. Men just att passa in eller att tillhöra, att vara följsam och passa in. Det är fascinerande. Det är så emot kärlek så det finns inte. Alltså det är en känsla som är väldigt begränsande. Och den gör, alltså är du tillräckligt mycket i den typen av form, så har du svårt att, för allting som vi har inuti. Alltså egentligen kan man säga att det är en villkorad existens. Du får bara existera på de här villkoren. Ja, och det är många sådana villkorade existenser som vi har i vår uppfostran som vi får med oss att vi ska göra. Om de här blir tillräckligt starka, då finns inte kärlek kvar. För kärlek är oändligt. Och kärlek, allting som vi är med om finns ju inuti. Det finns ju ingenting utanpå. Jag ser ju det utanför nu, tror jag. Men jag ser det inuti. Fast du sitter utanför, jag sitter och tittar på dig nu. Fast allt jag ser på det är inuti. Så det finns ingenting utanför. Det finns bara saker inuti. Så vi går runt och upplever saker utanför inuti. Och tittar man då på hur egentligen strukturen, när du pratar om flöde, så tänkte jag på Schauberger och Grander som pratar om vatten och vattnets flöde och hur livet, allting som finns på jorden är flöde. Mm. Om du tittar på grundvattnet som finns, alltså det finns, är det 1% sötvatten som finns på jorden? Jag tror att det är det. Eller under 1% sötvatten. Och det far ju, sötvattnet far ju ifrån smältvattnet ner under och så dyker upp. Så det finns ju ett flöde utav vatten. Kretsloppet vatten på jorden. Och allting som lever på jorden är sötvatten. Så egentligen så finns vatten. Så vatten som har funnits i dig har funnits i alla som har levt innan. Och det, därför är det ju så viktigt att när vi föds så föds vi helt nya. Så det finns en helt ny vibration, ett helt nytt sätt för vattnet att vara i våran kropp som aldrig var innan. Varför ska vi då gå runt och göra saker och ting som är anpassningsbara? Då blir det som att, vem är här nu då? Alltså, vad var det vi sa någon gång? Att egentligen man skulle kunna se våra liv som att det är vattnet som vill uppleva någonting annat. Ja, vattnet som är ute och går. Det var någon som sa det. Alltså vattnet som är ute och... För eftersom vattnet har minne och vattnet kan göra en massa saker, så är det ju ganska intressant att men det häftiga egentligen att vi är här för att uppleva någonting som är helt nytt. Och vi är här för att uppleva att vara unika, att vara annorlunda. Och
Jag sa att det var en kvinna som hade som sa att det var någon en del föräldrar, alltså många tar ansvar för sina barn och ska göra saker och ting. Det är ganska, en del barn är inte som de ska vara. Och hur många barn är som det var en då berättade jag för det var en change in the education paradigm. Han är väl tyvärr död nu, men han berättade om en som sa, Ken Robinson finns på YouTube, intressant. Ja. Change in the education. Då berättade han om en kvinna som kom med en dotter som hade svårt att sitta still. Hon var felaktig i skolan. Och när de stod och pratade, när de stod och pratade med den kvinnan, så stod flickan där ute. Hon rörde på sig, hon dansade hela tiden, hon kunde stå still. Och då sa han, kanske hon ska hålla på med det där istället, dans. Så alltså, hon var skitbra på det. Så hon är den som har gjort den mesta koreografin i England för Cats och massa andra saker. Hon var koreograf. Mm. Och hur ska du kunna sätta en koreograf still? Eller hur, och så hur mycket av konstnärliga saker är vi som egentligen så vi ska göra egentligen? Ett barn vill ju springa. Alltså när Iva var liten, han hade mycket liv i sig, springa. Så han kunde ju springa, till han somnade. Han sprang. Nu är jag trött och sov han. Och då hade Lotta, och vi har huset är 25 meter långt. Då tränade vi hur långt han kunde, många varv han kunde springa, vilket fart det var på. Ja, nu var det en minut. Ja, spring fort då, sprang han. Han sprang till han. Till han bara, och han var ju tvungen att röra på sig. Och hur många sådana personer finns det som har unika gåvor, som vill röra på sig eller andra saker, som vi gör något annat med, som vi stoppar in försöker i ett fack, stänga in. Som försöker stänga in i någonting. Och det som jag, om vi börjar med som liv, jag tror att vi föds ganska levandes. Vi är ganska unika när vi kommer. Sen kan vi fastna i en form. Och det är den formen jag försöker titta på om jag behandlar folk. Har du fastnat i någonting? Vad är det för någonting som sitter fast i? Och det gör vi med att sätta fart på flödet i fascian. Med att sätta fart på kroppen. Så får vi ett flöde. Då kan det hända saker och ting. Och det är väl här någonstans det blir konkret. För nu har vi har ju det här, om man inte var med den här typen av samtal, kanske man tycker att nu har de flummat iväg hit och dit. Men någonstans, det här är... Det är viktiga principer för hur man läker. För som fortfarande de flesta frågor vi får, både på mail till podcasten, vi får dem när vi har workshops, vi får dem när vi har utbildningar, vi får dem när vi pratar med folk som behandlar. Det är, det här problemet har jag, kan jag få hjälp? Det här jag har råkat ut för, hur kan behandling hjälpa mig? Det här har hänt mig, hur blir man frisk från det här? Vad beror det här på? Jag tror att en sak som är jätteviktig att fokusera på, visst, det är jättebra att se hur blev jag sjuk? Varför är jag sjuk? Det är bra att kanske börja gräva i det. Men att framförallt börja röra sig mot, men hur blir jag frisk? Hur gör jag saker varje dag som gör att jag blir mer frisk? Hur tar jag de här stegen mot att hela tiden bli frisk? Och där är ju förståelsen för var någonstans jag har kört fast blir så otroligt central. Det är för vi har ju... idag vet man att tidigare erfarenheter, alltså fysiska, mentala trauman, alltså saker man upplevt faktiskt sitter fast i kroppen. Kroppen har ett minne kring händelser man har varit med om. Så även om man inte minns att man har varit med om någonting, så kan det sitta kvar i kroppen. Så att det kan vara så att det är någonting som sitter fast. Mm. Och vad är det som gör att vi får de här otroligt märkliga sjukdomarna som vi kan få idag? Och då stoppar flödet upp när det sitter fast. Ja. Alltså när, ja. Och förmodligen är det en kombination av väldigt många olika störningar. Men var började det någonstans? Det kanske började med att du slutade vara alltså du gick åt ett håll som bröt ner istället för att det bröt upp. Sen om det var du som gjorde det eller någon som fick det göra det, vad som hände. Men någonstans har man börjat bryta ner kroppen. För det är det här successiva, långa nedbrytandet av kroppen. Det är därifrån i princip alla sjukdomar kommer ifrån. Mm. Men jag tror att de har nu... Ja, men jag bara funderar över, jag bara tänkte varför det skulle ta 40 år för mig att lyckas ändra mitt liv så att säga. Ja, det är en bra fråga. Varför tog det så lång tid? Ändå var jag så, tyckte jag, medveten om kroppen och men det var jag ju inte alls. Det är ju först nu som jag har börjat förstå. Motivation också, gammal och klok, jag vet inte. Men vad är skillnaden mot, för du har läst om kroppen i väldigt, väldigt många år. Mm. Vad men har du gjort den senaste tiden? Behandlat. Jag har behandlar
mestadels. Men du har ju gjort saker. Du har ju gjort, alltså du har inte läst och försökt förstå, utan du har praktiskt gjort saker. Du har börjat äta på ett annat sätt, du har börjat röra på ett annat fast sätt. Fast det försökte jag ju med förut, men lyckades aldrig med. Varför lyckades du inte då? Ja, det jag måste ha fått en annan... Jag tror jag tycker om mig själv bättre. Jag vet inte, men jag tror kanske att jag börjar tycka om mig själv på ett annat sätt och börja inse att fått en annan motivation. För helt plötsligt var det inte svårt att ändra på saker som jag har försökt ändra på. Mm. Eller så är det också... Ja, men det tog mig 10 år att göra. Jag håller på med 10 år att sträcka med mig själv. Att bråka med mig själv. Till jag kom på att jag skulle göra något annat. Men jag tror att det är olika... Det beror... Omgivning med människor. Men jag har väl i och för sig haft vänner jag har tyckt om förut också. Men det... Jag har svårt för att, men faktum är ju att sista 9 månaderna sen i mars så har det ju liksom blivit så otroligt påtagligt liksom att helt plötsligt så lyckas jag med saker som jag försöker att. Men om vi stannar upp i det här med du sa att jag tycker om mig själv mer på ett annat sätt nu. Jag tror att det ligger jättemycket i det. För jag skulle säga att det har nog varit min grej också är att jag tycker mer om mig själv sen ungefär 3 år tillbaka än vad jag gjort innan. Alltså jag har ju fått en uppfostran som varit väldigt bra i att jag har fått lära mig att det är bra att jag tycker om mig själv. Alltså jag har fått det med mig att faktiskt uppskatta mig själv och så vidare och ha en ganska bra självkänsla under ytan. Men att verkligen tycka om mig själv och ha respekt för mig själv och så där, det är nog någonting som har kommit de senaste 2-3 åren. Och i takt med det har motivationen att ta hand om kroppen ökat också. Att det har inte blivit att jag ska ta hand om kroppen för att jag ska ta hand om kroppen. Mm. Utan för att jag vill ta hand om mig själv därför att jag tycker om mig själv. Jag tror att det där är en jättecentral sak, att man hittar den motivationen. Det kanske är så att man måste tycka om sig själv för att faktiskt ta hand om sig själv. Ja, men att tycka om, för jag menar, jag har väl också alltid, sen jag var liten, fått höra att man är älskad. Det är inte det. Ändå så vet jag inte om jag har, jag menar, jag har ju haft, ja, men jag bara tänker på en sån här löjlig sak som ända fram till förra hösten, det har blivit bättre faktiskt. Det där med att om jag får beröm eller uppskattning utan någon så börjar jag grina. Mm. Ja. Det gör du faktiskt. Fast det har blivit bättre. Ja. Nu kan jag ta det. Mm. Nu får jag tårar i ögonen. Men det har jag förut har jag liksom inte klarat av sådana komplimanger på det sättet. Men det har blivit, för det tänkte jag har tänkt på sista halvåret att nu blir jag inte lika fån eller vad man ska säga om någon säger någonting positivt till en. Jag klarar av det. Och det kanske beror på att jag faktiskt inser att jag har en annan kärlek till mig själv. Många sådana saker som vi gör i livet som vi präglar utav är roller och strukturer vi tar på oss. Man är man, alltså det är en massa olika saker som är, alltså jag tror inte ens att det finns manligt och kvinnligt egentligen. Jag tror att vi föds ganska som medvetenhet, consciousness. Vi föds i någonting som är helt fantastiskt. Sen utvecklar vi saker och ting beroende på vad vi gör, men de här rollerna kan bli ganska starka, och det svåraste egentligen som vi har, alltså Jesus, han säger älska nästa så som du själv. Ja, den nästan, den ska göra. Men du ska ju älska dig själv först. Ja, men och samtidigt har vi det att det är ju lite ego att göra det. Men att klappa på sig själv och säga att man duger som man är, det är ju ganska svårt att göra det. För man har alltid krav på sig att jag är inte så bra på det. Eller jag borde inte kunna vara bättre på en sak. Istället för att acceptera att man är ganska bra på massa saker. Eller man är så bra som man är. Mm. Och det där är jättesvårt att göra, och det är många som kommer, alltså det som har kommit, som har fastnat
i roller som de har. Att det är jättemånga kvinnor som tar hand om andra människor. Alltså vård, det är fint att ta hand om folk. Det är fint att vara i vården. Det är fint att göra saker och ting. Men det är inte fint att uppoffra sig själv för andra. Det blir inte schysst efter ett tag. Om jag ska ta hand om alla. Alltså det är så många jag ska ta hand om så att till slut det finns ingenting kvar för mig som person. Det blir ju ganska konstigt. Jag hade en... Alltså att vårda är ju fint att göra, men att vårda och uppoffra sig själv för andra, det är inte fint, och älskar man inte sig själv heller. Och därför menar jag att det finns många saker som vi gör som vi tycker är fina, men som egentligen inte är fina för oss själva. Eller hur? För det är fint att ta hand om andra, det är inget fel på. Men det är inte fel på det utifrån det perspektiv som jag säger nu. Jag älskar nästa så som du själv, först dig själv. Och därför kan man glömma bort det, och då blir det man kan göra för att polvända det i flöde. För att om du säger att om jag blir berörd, då blir hela min kropp varm och så börjar jag gråta. Då är jag i en annan typ av energi än om jag är arg. Eller om jag är besviken. Eller om jag är blasé. Eller hur? Och ju tillräckligt många gånger man har stängt av, till slut blir ju, om du tänkte kroppen som är flöde då, ja, vad är det för, om allting i kroppen är egentligen vibrationer och olika typer av vibrationer och frekvenser. Så att en frekvens utav att ta hand om andra, den kan ju vara skitjobb efter ett tag. Man kan inte hitta på något nytt. Kan jag hålla på med det fortfarande? Är det bara det han ska göra? Och då blir det, eller bara det hon ska göra. Det blir till beslut nästan jobbigt för kroppen. Att, ska vi gå in i det där igen nu? Istället för om du tänker på en treåring som går ut och tittar. Och titta mamma, det är sol idag. Kolla, det regnar idag. Och kolla, de är ju glada på livet på ett annat sätt. Eller som en hund. Alltså, Som jag hörde var en ettåring som föräldrarna fascinerade så mycket över att ettåringen såg alla djur. Mm. Ja. Så varenda gång det kom en fågel, titta en fågel. Och det är fåglar överallt. Så det var liksom hela tiden titta. Nej, men jag tror att det, när det kommer till det med att älska sig själv, då sa du att det kan ju bli mycket ego i det. Men jag tror att det, att älska sig själv, det tror jag handlar mycket om att älska sig själv som man är. Ja, men jag menar inte, alltså jag menar inte att det var ego. Jag menar att det kan vara grejen är att det finns ju också så att du kan fastna i en roll där du älskar den du vill försöka vara istället för att älska dig själv som den du är. För det var som de som tog exempel på att man skulle självskatta sig i hur bra man hade gjort vissa saker, men man skulle bara göra för sig själv. Och då sa han så här, ja, alltså, om du ljuger här när du ska sitta för dig själv och självskatta dig själv vad du har gjort, då har du andra typer av problem. Då måste vi ta ett annat typ av samtal. För att om du ljuger för dig själv när du sitter själv och ska se vem du är och vad du har gjort och så vidare, då är det problematiskt. Och jag tror att det är det som många kanske gör, att man faktiskt försöker måla upp en bild av hur man är istället för att vara den man faktiskt är. Men att älska sig själv handlar om att älska sig själv med alla svagheter man har, med brister man har, med allting man har gjort, med allting man är, med allting man har varit med om och så vidare. Och först då kan du hitta den här fridfullheten i det. Och därför, det blir ju inte ego, därför att du kan ju inte älska dig själv om du är en skitstövel mot andra. Alltså det förstår jag menar, det blir ju jag tror att det, att man är ödmjuk och ärlig mot sig själv, men inte för hård. För jag tror vi dömer både oss själva och andra väldigt, väldigt mycket. Och vi dömer ju definitivt ur våra kroppar. Jag tog det när vi körde på användarmöte sist, så stod jag, då hade vi 10 stycken tror jag var som skulle fråga vad man skulle, olika fall och case som fanns, vad man skulle göra och inte göra, vad man kunde behandla och inte göra. Och vissa saker så då tog jag upp en sak som fanns som är alltså vad vi har för inre röster som vi håller på med. Och de här inre rösterna, de kan ju vara väldigt starka, så man till slut tror på dem. Men det är oftast idéer man har. Och det menar hon, Baron Katie kör en sak som heter The Work. Så att om du skriver upp någonting som finns och det är negativt, så är det aldrig sant. Så antingen bråkar du med jorden eller livet eller universum eller Gud, vad du kallar det för någonting. Eller försöker du leva någon annan, eller bråkar du om dig själv. Och inget av det är ju speciellt snyggt. Det är bara jobbigt. Och skriver man upp en sån, jag gjorde det, berättade om min pappa som jag tyckte att han
han var dålig på att han hade dåligt tålamod och han hade dåligt tålamod med mig. Och jag var arg på det. Min pappa hade dåligt tålamod med mig. Och han lyssnade inte på vad jag säger. Och så satte jag med en kille och så gjorde vi det. Och så sen så, ja, men är du säker på att det är sant? Det är klart det är sant, så jag är ju med om det. Men när du skriver upp det på en lapp så sa, ja men din pappa lyssnade inte på dig. Han har dåligt, du har dåligt tålamod. Är du säker på att det är sant? Är du dum eller? Det är klart det är sant. Ja, men vad är din pappa? Vad jobbar? Jag menar, alla på hela jorden tycker att han har dåligt tålamod. Nej, ja, det kanske inte är så. Så han har ju varit lärare, så han har säkert ganska mycket tålamod. Och han är nog lärare, han är ju van att bli lyssnad på, så lyssna på folk också. Ja. Så det är egentligen inte sant det där då. Nej, kanske inte är det. Alltså det, för att om det finns andra som tycker att han har tålamod och han är bra på att lyssna, så kanske inte sant. Vem skulle vara utan den tanken? Ja, det skulle ju vara lite enklare då. Det skulle vara mycket bättre relation med min pappa. Det skulle jag vara. Ja, du skulle kunna lyssna på honom mer. Ja, det skulle kunna. Ja. Om du vänder på det, är det mer sant att du har dåligt tålamod med din pappa? Ja, det är mer sant. Är det mer sant att du har dåligt tålamod med dig själv? Ja, det är också mer sant. Är det mer sant att du har dåligt tålamod med andra? Ja, det är också mer sant. då får man ju så... Då får man ju som se, vad är det för någonting? Vad är den idén man har fått? Och de där idéerna är ju så starka att man måste egentligen skriva upp dem och se, vad är det för någonting som gör att jag mår dåligt? Och det är det som är så fascinerande, att vi har lätt att gå in i såna här schabloner och så bara förkasta saker och ting. Och de tillräckligt starka idéer så det blir ju... Och då oftast tror jag man står inför ett val, och då gäller det någonstans att man är medveten om att det är ett val, och så väljer man det andra. För där har ju du och jag har ju ofta den saken att vi kan ju rätt bli irriterade på varandra, för att vi har ju ibland svårt att förstå varandra, därför att vi vill samma sak men vi kommunicerar på helt olika sätt, enkelt sagt så. Mm. Men då kan ju vi välja att gå rakt in i den konflikten och börja snacka om allt tokigt vi har gjort genom åren och så vidare, och så blir vi ovänner och så börjar vi bråka. Eller så kan vi välja att se varandra för dem vi är och ha tålamod med varandra. Och ibland gör vi det ena, ibland gör vi det andra. Så det är inte vi gör bägge två. Vi lyckas inte alltid med det. Men det är ju, älskar vi varandra? Ja. Tycker vi om varandra? Ja. Uppskattar varandra för dem vi är? Ja. Då kan vi välja att göra det istället för att börja hitta och peka på varandras brister. Mm. På samma sätt som jag märker, det är en otrolig uppoffring just nu som jag gör i mitt liv, och det är ju när man vaknar upp klockan 2 på natten av att ens dotter har skitit ner ens fru. Och så sen så är hon så här, men hon har bajsat ner mig igen. Och så sen så ska man hoppa upp och så är man trött och vill bara sova. Och så sen så då så var det någonting som hände, och så sen så vart jag irriterad på att min fru inte tänkt efter det. Så vidare. Då kan jag ju antingen bli irriterad och fortsätta vara irriterad, eller bli irriterad och tänka så här, vänta ett tag nu. Alltså jag älskar min dotter. Jag har ju drömt om henne och önskat mig henne och verkligen velat ha en dotter så fruktansvärt länge nu. Så att jag måste ju vara glad på att hon är här. Alltså hon har skitit ner min fru och så vidare, men jag älskar henne och är glad att hon är här. Och vad underbar hon är. Det är ju vad jag egentligen tycker. Då är det ju det jag går in i situationen med, istället för att säga ung jävel som inte låter mig sova och som har bajsat i min fru. Alltså, beroende på vilken grej jag väljer att se, så kommer jag ju tackla situationen på olika sätt. Och samma sak blir hur man behandlar min fru och hur man behandlar det. Men att göra det där klockan 3 på natten när man är helt slut, det är ju inte så lätt. Så det är ju enkelt i teorin, men det är svårt att göra det i praktiken. Tycker man, men man kommer att reagera. Så man kommer, det är ju det vi gör, man reagerar på saker och ting. Men det är bara ett mönster som man har som är för starka. Då måste man ju bara titta på vad det är för någonting, tror jag. Och det påverkar ju, det som jag menar, det påverkar ju kroppen mycket, mycket mer än vad vi tror att det gör. Eftersom det är kroppen som upplever allting. Det finns ingenting utanför, utan allting som sker, allt sker inuti. Ja. Och det har vi glömt, det har vi glömt bort ibland. Det är faktiskt så, det är det som är så sjukt. Ja, alla tankar, allting påverkar. Alltså det är ju en stress på olika sätt. Och därför menar jag jag tror att det är lättare att förstå det ifrån ett djurperspektiv som du berättade för mig om hur viktigt det är för en olika, det är ju så du har lärt dig, du är utbildad till, att vad behöver ett djur för att hålla sig friskt?
Och det var egentligen som det som vi började med. Att varför får inte vi lära oss vilka vi egentligen är? Alltså det är helt sjukt. Vi lär oss att djur ska hålla sig friska. Men vi lär oss inte hur vi ska hålla oss friska. Nej, det är det som är så märkligt. Att man har, jag har vetat i början på 80-talet när jag gick och utbildade mig att vad alla näringsämnen ett djur behöver och allt som behövs, och man räknar foderstater och man liksom på mineraler och allt vad man behövde, inte bara energi och protein utan liksom allt vad man behövde, både makromineraler och mikromineraler, och det var ju självklart, men inte att jag behöver tillskott på selen eller att jag behöver tillskott av magnesium eller att jag kanske har brist på någonting. Och det är inget man överhuvudtaget reflekterar över, men då var det ju bara för, alltså jag säger fortfarande det, att vi hade sån annan syn på djuren, alltså vi som läser till husdjursagronomer då, för därför just det här med till skillnad mot veterinärmedicinen då, som såg mer att bota innan citationstecken, nu gör jag, bota sjukdomar, dämpa symptom, istället för att förebygga sjukdom som vi, för det kostar pengar att djuren blev sjuka, så därför måste sjukdomen förebyggas. Blev de sjuka och var tvungna att ta ut veterinär, så kostar det massor med pengar. Dels kostar veterinär massor med pengar, men det kostar produktionsbortfall och eventuellt död för djuret. Och det var det vi skulle förebygga. Men så är det inte nu. Alltså när man tänker människa, alltså på djursidan är det ju så fortfarande. Det kostar pengar att djur blir sjuka. Därför måste man förebygga det och behandla dem väl, både fysiskt och mentalt så att säga. Även ett djur ska behandlas väl även mentalt. Och tänka på flockdynamik som jag pratade om, och näringstillförsel. Men på människor så det är ingen som reflekterar över att för att kroppen ska fungera. Och det kanske är därför jag mår bättre. Dels har jag fått igång flödet i kroppen. Och det kanske jag släpper på en massa saker som jag har gått, som har stagnerat. Vad det nu var. Jag har inte funderat så mycket över det. Och sen får verkligen kroppen alla de näringsämnen. För det är det som är så fascinerande, som jag säger, när jag läser om alla näringsämnen. Jag köpte en bok. Funktioner behövs. Jag köpte en bok som heter om den recepten, som handlar om en kvinna som har pratat om vilka växter, vilka olika saker vi behöver för att få in oss näring. Och hon hade ju alltså hennes stora, jag tror hon var 28 år gammal, hade MS tror jag. MS tror hon hade. Och kunde inte gå. Och gick då på medicin, alltså medicinering. Så sen så började hon titta på ett annat sätt att göra saker och ting. Och hon har gett ut nu en sån här, vad man kan göra för via växter och alltså via växtriket kunna boosta sig själv med mineraler, vitaminer och energi. Och hon är helt frisk idag. Sånt kunde man förr. Exakt, och det var det som... Ja. Ja, och andra kulturer, många andra kulturer kan och vet, men inte vi i västvärlden. Det är som är intressant, att det är det som jag tror att man, när man tittar på kroppen ifrån ett helhetsperspektiv då, så att nu har vi tagit fram kosttillskott som du har hjälpt oss göra till våra mottagningar, för att ibland är det inte bara kroppen är fel på, utan det är näringsintaget som är fel på också, eller alltså det är många saker, det är inte bara psyket utan det är näring som också är fel i kroppen, och det kan vara för mycket inflammation i kroppen. Och då måste man ju försöka att hjälpa kroppen att komma till rätta med någonting själv. Istället för att det går neråt. Men jag tror man behöver hjälp. Alltså hjälp att ta de här första stegen. Sen tror inte jag att man på sikt kan man nog komma till nivå att man inte behöver hjälp. Alltså det finns ju mycket man kan göra. Det är inte som att du alltid måste göra de här. Så egentligen är det ganska, ganska enkelt. Alltså, så de som, någon som frågar dem, vad ska jag göra? Ja, men du ska djupandas. Ja, och sen så kan du ta mycket C-vitamin och magnesium om du vet att du är hårt belastad. Ja, och sen så kan du se till att du får tillräckligt mycket motion och tillräckligt mycket vila.
Ja, och så kan du göra saker som är roliga, som du mår bra av. Och så kan du undvika stress. Och när du väl blir stressad kan du träna på att kunna släppa stress på en gång. Det är ju ganska enkelt. Och det är framförallt väldigt, alltså det är väldigt billigt. Det låter väldigt enkelt, men det är inte så. Nej, men det är inte så enkelt att göra varje dag. Sen så kanske du behöver hjälp att komma ur, precis som du sa Hans, att man har fastnat i ett mönster eller man har fastnat i en fysisk grej eller man har, ja, men som jag till exempel, jag hade lite ont i axeln och jag hann inte göra någonting åt det innan jag åkte in på sjukhuset. Och sen var jag på sjukhuset i en vecka och sov i sjukhussäng och hela den miljön och så vidare. För vi var ju där med vår dotter som föddes för tidigt. Mm. Och då var det ju på de problemen värre. Så att, och då behöver jag ju, det är inte så lätt att bli av med det axelproblemet helt och hållet själv. För att det är så pass, det gjorde så pass ont, det har kommit på så pass långt att jag inte liksom kan ligga och alltså, få bort det på det sättet. Det kanske man kan lära sig att göra om man kommer till en sån nivå att man kan sin kropp på det sättet. Men då behövde jag få behandling för att få det börja släppa. Så behövde jag få en till behandling för att släppa igen och så behandlar jag mig själv till och så. Så att ibland kommer man ju till en punkt där det är väldigt svårt att, där det inte räcker med de här sakerna som man gör för att upprätthålla det. Då kanske man behöver hjälp. Men egentligen så ska man ju komma till en nivå att ja, men, tar du hand om dig själv så kommer du må bra. Du hade ingen maskin med dig på sjukhuset. Jo, men det är också, du vet, den här, alltså det är det här som är, det är därför man får ha lite ödmjukhet och förståelse och medlidande med folk som är i situationer, att det är ju, alltså när man är där och det är som det är och allting är och så är det med barn och så brist på sömn och så hit och dit och allt som är, det är ju, ibland är det ju svårt att ta sig kragen och faktiskt göra det här. Mm. Alltså jag har ju en maskin, men hur mycket behandlar jag mig själv? Inte så mycket. Och sen igår så tänkte jag, men shit, jag måste ju behandla mig själv nu. Nu är det dags. Mm. Så det är inte alltid man, bara för att man har svaren och vet vad man ska göra, så är det inte alltid man gör det. Mm. Och det är ju intressant att man hamnar där. Mm. Men jag tror man, om man går mot det som lever, det som bygger upp, det som gör att man känner sig mer levande, det tror jag är en bra väg mot att bli frisk. På riktigt. Mm.